Det beror på vad det är, i vilket sammanhang och så här, ja, relation till vad man har det, men det är nog mitt svar på det. Ni har ju mycket nordiska skogsdjur, ugglor och småfåglar och så. Vad ger det för känsla? När jag började kika på fåglar och tänkte att det var det vi skulle ha på omslaget, så var det många.